Färjan kommer ombord på Vikinglands MS Amarella. Vår beräknade ankomsttid till Långnäs är klockan 3.15 och till Åbo klockan 7.35 vanlig. Utöver dessa finns två så kallade slide-samlingsstationer inne i fartyget på däck 7 och däck 5 i det förliga trapphuset. Vid en eventuell nödsituation kommer ni att höra alarmsignalen bestående av minst 7 korta och följt av ett signal. Därefter går besättningens instruktioner angående eventuell utbildning och utfolket uppfyllas. Ytterligare säkerhetsinformation finns anslagna i hyddarna och på säkerhets- och miljötavlan på däck 7. Dörrarna till bildäcket är låsta under sjöresan. Fartygets personal bistår er gärna om ni har frågor angående säkerheten ombord. Vänligen observera att tobaksrökning är tillåten endast på utredningen. MS Amarellas hela besättning önskar er en angenäm sjöresa. Hyvää iltaa, arvoisat matkustajat. Aluksen kurkuun kello 7.35 paikallista aikaa. Haluamme nyt antaa teille matkaanne liittyviä turvaohjeita. Pelastusliivit on sijoitettu aluksen kokoontumisasemille. Aluksen kuudesta kokoontumisasemasta kaksi löytyy kannalta 10 aluksen keulaosassa kummaltakin puolelta sekä 2-5 aluksen keulaportaikossa. Uhkaavassa vaaratilanteessa annetaan yleinen hälytys, joka koostuu toistuvasta 7 lyhyestä ja niitä seuraavasta 1 pitkästä äänimerkistä. Äänimerkin kuultuanne noudattakaa henkilökunnan antamia ohjeita. Tietoa turvallisuudesta saatte kannella 7 olevasta turvallisuus- ja ympäristötaulusta sekä hytissänne olevasta turvaopasteesta. Autokansien ovet ovat matkan ajan lukittuina. Henkilökuntamme auttaa teitä mielellään turvallisuusasioihin liittyvissä kysymyksissä. Tupakointi on sallittu ainoastaan ulkokansilla ja tupakointihuoneissa. MS Amorellan koko miehistö toivottaa teille viihtyisää merimatkaa. Good evening, ladies and gentlemen. The captain and his crew wish you welcome aboard on Viking Line's MS Amorella. Our estimated time of arrival at Longness is at 3:15 a.m. and in Turku at 7:35 a.m. local time. We will now inform you about safety aboard. The life jackets are stowed at the mustering stations. The ship has 6 muster stations. 2 of them can be found on deck 10 forward on both sides of the ship, 2 on deck 9 midships also on both sides of the ship. On these locations you will find the ship's life raft and lifeboat stations. Additionally, 2 muster stations are located inside the ship on the deck 7 and 5 in the forward main staircase. These are the ship's so-called flag stations. In case of an emergency, the alarm will sound through the public loudspeaker system. Special signals and one wall. After this alarm, please follow the instructions. Med kaptenen ombord. Ja, det var bara för att du skulle åka. Så då hörde man det där bara för att det är självaste. Alltså, vet du, när båten lämnar då vill man ju ha säkerheten och sånt. Så då har jag fixat det till båten. Ja. Fru Wally. Ja. Jag är personal. Ska se hur det ser ut utifrån när jag står här. Och sen det syns eller man kan det överhuvudtaget. Förlåt mig inte, jag kommer ihåg hur man gör, men just det, så här. Ja, men jag är ändå kapten här ombord på MS Mariella. Och det innebär att jag får
göra vad jag vill. Och så. Men är det någon som skulle vilja använda kompisar som vill logga in på det här? Ja, det är ändå natt så blommar här också. Och kissa och den där grejer. Ja, nu är det bara dags att sova. Klockan är 12. Ja. Och den där båten är Vikman Grace, som ni också kan hitta på min YouTube-kanal. Den båten. Jag har varit åt den på riktigt. Va? Varför färger allt? Woo. Så. Den där spaken vill jag helst inte dra i, för den gör ingenting. Här inne finns knappar som typ man gör med. Och så står det, do not press this button. Boat är lika med despair. Och det betyder, trycker man på knappen där så försvinner båten. Så då blir man bannad direkt om man trycker den. Det är bara jag i så fall som får. Om ni undrar hur jag ser ut i Minecraft, ser jag faktiskt ut så, vänta, jag visar ut det. Okej, nu kan jag visa. Jag ser ut så där i Minecraft. Jag går ner på bildäck nu för jag har nyckel in dit. Så då tror jag går in där på bildäck. Bara jag som kan. När båten åker. Crew only. Oh, var inte ledsen med henne. Eller jag kan visa den sen. Alltså det där med biläcket. Men först vill jag visa en annan sak. Däck 4 måste jag vara på. Ner. Så, vilket däck är på nu? 5. Nej, nu var jag för långt ner. Nu var jag på bil. Här då, däck 5. Hiss. Och detta har jag ingen aning om vad det är, men... Ja, det är bildäcket här uppe, ja. Ja, vad smart. Motorer. Antagligen, ja. Mm, det är motorn där. En del av en slags motor. Ja, men... Om vi inte så bra får prata uppen till... Här ska det finnas... Det här var väl också fel våningsplan antagligen, men då sticker jag och går upp där en plan till mig. Det är så lite speciellt att båten blev klar idag. Och ja, just därför är det svårt att hitta på den, för det är första gången jag får bilspel. Mm. Tax for shop, yes. Mm. Oh, Coca-Cola. Coca-Cola. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Just a human Gustav. Det här ska jag inte öppna nu egentligen, eller så att jag kör den här till hamnen, så... Så det är inte någon annan på för den här personalen är jag. Och jag passar på att visa. Här är en utgång. Vet du hur de ska gå av båten?
mer ska det finnas? Där alltså. Okej, här ska jag visa vilken fin örtgång vi har. På båten. Men. Se om jag hittar nu då. Det snöar ute och på riktigt. Ja. Det är inte många dagar kvar till julafton. Tjoho. Som en julklapp till på YouTube hade jag tänkt, eller som inte. Ja. Men jag tar det sen i slutet av videon. Alltså jag hittar inte nu. Bah! Labyrint. Du är bäst dumma batlar. Här uppe. Skitsamma, vi tar det sen. Vi tar så länge och går in i fanklubb och så sätter jag lite musik. Ja, ta den. Sätter jag. Så. Ja. Nu kan jag gå runt och leta fram. Nu är det lite mer peppad. Jag visar buffet. En tavla på Viking Line. MS Amorella. Buffet. Ja. Vänta, så ringer, vänta. Ses i nästa video, hej då!